Då ska vi titta och bestämma hur stor sannolikheten det är att hon vinner mer än hon satsar. Alltså hon ska vinna då mer än 10 kronor. Och vi tittar då, då kan man ju dra 20 kronor här. Och sen är det ju allting då som ger en total vinst på över 10. Och då kan man ju dra precis vad som helst i den här andra. Sådär. Så här så får vi 5 stycken av den här gröna. Sen byter jag färg här. Då kan man ju dra 10 kronor här. Och då kan man ju dra antingen en femma. En femma där. 15 kronor. Eller en krona. Så att då är det 4 möjligheter. Så det blir 4 stycken möjligheter om man tar 10 kronan. Och sen så finns det kvar ett alternativ att man får en femma här i den här första skålen. Och då är det att dra 15 kronor där. Så. Sen 5 plus 5, det ger ju 10, så då har man inte vunnit någonting. Så då har man ett sätt att vinna. Sådär. Och sen så kan man ju dra en krona här i första. Och då är det återigen de där 15 kronorna i den andra för att ge vinst. Så att då har vi plus en stycken möjlighet. Eller slutligen då, det är ju att dra 0 kronor i första. Men dra 15 kronor i andra. Så då blir det ett stycken set. Så vad blir det här då? Jo, här har vi 5 plus 4. Det är 9, 10, 11, 12. Så det är 12 stycken gynnsamma utfall. Och antal möjliga. Är 5 där gånger 5 där. Det blir 5 gånger 5 som 25 stycken. Så sannolikheten för vinst är följande. Det är 12 delat med 25.